Hej och varmt välkommen till en helt ny video. Jag vill först och främst tacka till alla som har liksom kollat på mina två föregående videos. Väldigt bra respons, sjukt kul. Och idag så kommer vi testa Supreme återigen. Har ni inte sett den förra videon där jag testade Supreme snus, så kolla på den. Supreme snus är väldigt stark snus, det är ingen tobak eller någonting, det är bara nikotin. Men 120 mg nikotin var det i första Supreme snus videon. Och idag kommer vi testa en till. Så här ser den ut i alla fall. Och det här är bara 100 mg. Bara och bara. Det är 20 mg mindre än den första Supreme snusen vi testade. Och jag kan vara helt ärlig att jag fick en ganska behaglig, ganska rejäl nikokick sist jag testade Supreme, vilket var en vecka sedan. Men nu återigen ska vi testa. Det är lillördag, dagen till ära. Det här är då med smak av multifruit. Och jag tror att den här kommer smaka som liksom typ så här multivitamindryck. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Jag är inte så nervös, men jag menar 100 mg är ganska rejält. Det här är liksom utbildningssyfte, så testa i detta hemma. Här har vi då dosan, så ser den ut. Den är väldigt fin. Jag är väldigt taggad, vi ska öppna den här nu. Jag ska försöka att inte förstöra dosan. Jag förstörde den förra Supreme-dosan och det var lite dumt av mig. Men vi ska se hur jag ska öppna den på rätt sätt nu. Jag använder en kniv. Ah, mina naglar. Aj, aj, aj. Sådär, nu ska jag öppna den här. 100 mg. Och jag pajade inte dosan. Så ser de ut. Luktar väldigt fruktigt, men det luktar väldigt mycket kemikalier och typ diskmedel. Tänk ett fruktigt diskmedel. Det vill man ju helst inte ha i munnen, så att säga. Luktar ju kemikalier och det kan ju vara väldigt kul nu när det är lillördag. Prillorna ser ut så här i alla fall. Ska vi se om man ser någonting. Ser väldigt missfärgad ut. Och till er som undrar vart jag får tag på de här så vet jag faktiskt inte. Det är en polare till mig som heter Geist. Big shoutout till honom. Sundsvall, vad händer? Men vi tar en prilla här. Prillorna är väldigt, väldigt mjuka. Känns lite som att så här hålla ett tuggat tuggummi. Men vi ska inte dra ut på det alldeles för mycket. Vi ska se hur den smakar och hur prillan känns. Och vilken nikokick jag kommer få. Så kommer vi betygsätta det här i slutet av videon. Ska vi ta det? Väldigt fina doser i alla fall och jag kommer sätta en 10 av 10 på dosen, för jag tycker dosen är skitsnygg och jag kommer ju spara dem såklart. Okej, kameran dog mitt allting, jag vet inte vart jag avslutade det, bara bröts. För min kamera är, jag vet inte vad det är någonting med kortet. Men i alla fall, jag har prillan inne, Supreme snus 100 mg, smakar av multifruit och den smakar inte jättemycket. Men jag känner av att nikotinet börjar liksom sätta sprätt på systemet så att säga. Jag har alltid prillan på vänster sida så jag känner redan nu vänstra liksom sidan av ansiktet börjar domna bort och det är liksom en naggande huvudvärk som börjar jobba sig uppåt. Och lite över ögonbrynen, jag känner att det dunkar lite här. Och det var någon som kommenterade på min förra Supreme snus video att det finns ännu starkare snus som ligger på typ 150 mg. Och jag ska kolla upp det, jag har inte undersökt det, men jag ska kolla upp det och se om man kan få tag på en sån också. Det kanske slutar med min död så att säga. Jag känner mina knän börjar vika, jag är en ganska stadig person, jag är som en stor stubbe liksom. Men även jag kan falla, oj oj. Den smakar väldigt gott, den smakar bättre än den förra, det gör den. Men jag känner av hur vänstra sidan av ansiktet börjar domna bort sakta men säkert och liksom börjar fejda iväg. Det är väldigt trevligt. Halva kroppen känns ganska pirrig och avslappnad. Oj, och jag kan inte stå still heller. Så ifall att fokuset blir liksom konstigt så är det för att jag inte kan stå still. Jag kan inte behärska mig nu. Jag börjar bli väldigt flamsig och tramsig. Oj, oj. Ja, men jag känner hur nikotinen börjar göra sin, liksom, sitt jobb här. Hur det liksom börjar slå till mot min kropp och själ. Och det är väldigt trevligt, men som sagt smaken väldigt trevlig, väldigt somrig och det är en bra smak som liksom livar upp nu i höstmörkret, nu på ålderns höst så är det väldigt fint med liksom de här somriga tonerna. Man vill ju inte glömma sommaren som var. Ja, lite yr börjar bli. Jag har väldigt svårt att stå still när nikotinet börjar liksom ta över kroppen. Då vill jag liksom egentligen bara springa runt och kanske gå och sätta mig på toa och lägga en kabel. Jag kan ju säga så här att första gången jag testade Supreme, vilket var förra veckan, då kände jag av nikotinet lite mer. Det var bara 20 mg mer, men ändå 100 mg är ganska stadigt för en prilla. Jag kan öppet och ärligt säga att har man inte testat snus förut eller har man inte snusat, börja inte med Supreme liksom. Jag kan vara försökskaninen så kan jag liksom ge er goda råd och tips. Ja, nikotinet slår till ganska bra. Jag är inte jätteyr, jag känner bara den här liksom snurriga känslan. Det är som att jag vandrar i lustiga huset på Gröna Lund fast jag faktiskt bara står hemma rakt upp och ner. Känns som att huset är upp och ner. Men jag känner i alla fall av nikotinet, det gör jag ska inte ljuga. Men vi kan ju börja sätta betyg redan nu på dosan och smaken och allt vad det nu är. Dosan får 10 av 10, jag tycker det är väldigt fin dosa, den är clean, den är liksom väldigt snygg, den är stilren. Prillan i sig, liksom texturen eller vad man ska säga, väldigt skön prilla, lägger sig väldigt behagligt under läppen. Och den trivs där och jag trivs med prillan där också. Mjuk och fin, det är lite som att stoppa in en, liksom, vad ska man säga, en blöt havrefras, om ni vet vad det är, under läppen. Känns väldigt skönt, känns väldigt liksom
trevligt och jag känner mig ganska bekväm med den här. Det kan bli en god vän liksom. Smaken i sig är väldigt fruktig och fräsch, en bra sommarprilla, men även en bra prilla nu när mörkret faller på. Smaken i sig skulle jag nog ge en 8,5 av 10 också. Jag vet inte vad jag gav den förra, men jag tyckte den var väldigt bra och väldigt fräsch. Det är som en fin drink på en fin uteservering, en fin sommardag. Men skulle ni vilja se en vlogg? Jag frågade det här i min förra video, jag vet inte om någon svarade på det eller om någon hörde, jag vet inte om jag tog med det. Men skulle ni vilja se liksom en video eller typ en vlogg där jag snusar Supreme under en hel dag, där ni får följa med mig en hel dag, kanske när jag är ute och cyklar med mina polare och jag snusar bara liksom Supreme. Skulle ni vilja se det så kommentera det. Det var väl egentligen allt för del 2 av Ludvig testar Supreme, eller Väsby testar Supreme. Mycket, mycket trevlig, mycket god smak och, ska jag säga så här, ganska behaglig mängd nikotin. Den gör jobbet och man känner sig väldigt liksom flamsig och tramsig och busig på samma gång. Så höga betyg på denna Supreme. Supreme snus, 100 mg multifruit. Väldigt, väldigt trevligt. Så det var väl egentligen allt för den här gången. Lite smått yr och lagom bajsnödig. Men jag hoppas att ni gillar den här videon. Gör ni det, tryck på tummen upp, släng iväg en kommentar, skriv vad ni vill se för videos eller tips om andra snusorter eller vad det nu kan vara. Och glöm inte att trycka på ringklocka så att ni inte missar när jag släpper en video. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så fortsätter vi liksom mata ut videos och bara allmänt kul och trevligt. Jag känner mig lite berusad, jag känner mig salongsberusad, jag ska inte ljuga. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att ni är bäst och så syns vi när vi syns. Förhoppningsvis blir det väldigt snart. Ta hand om er.